Så där, jag ska hitta koordinaterna för extrempunkten. Och Här då så ser jag att jag har en negativ X2-term. Så en negativ X2-term. Det talar om att den här extrempunkten är en max. Nu ska vi se. Negativ X2-term. Det är en maximipunkt. Så jag tänker den här. Figuren som är negativ så har man en ledsen mun och då har man ett största värde på leendet. Så vi har en maximipunkt. Och jag tror också att det snabbaste sättet att räkna fram det här det är att faktorisera ut ett X när jag söker mina nollställen. här. Så jag löser ekvationen 100. X minus 40 X kvadrat är lika med noll. Faktoriserar ut ett X. Sådär. Så den ena, Det ena nollstället finns vid x lika med noll. Och Det andra nollstället finns ju när det här blir noll och det här blir noll när x är lika med 2,5. Så Symmetrilinjen då är x lika med 1,25 mitt emellan de här två. Så. Och så får jag sätta in 1,25 här då för att räkna ut största värdet. Så y är lika med 100 multiplicerat med 1,25 minus 40 multiplicerat med 1,25 i kvadrat. Då tar vi och räknar det. så där 62,5 så svar. Extrempunkten då eh, är en maximipunkt och har